ま。Jag ska bli chef. Avdelningen för organiserad brottslighet i Europol. Så jag skulle behöva prata med dig lite, Johan. Jag ska ha en stor jävla presskonferens där nere. Och ja, tycker du jag ska säga allt det där som vi brukar prata om? Allt det där vi ältat i hissen på polishuset när ingen har hört oss. Allt det där som man egentligen tycker. Det är väl det sista jag gör innan pension och tycker jag haft så jävla många mesiga chefer under mitt liv. Så om jag nu själv ska bli en så ska jag ta mig fan. Ja, ja, du förstår vad jag menar. Men det är sånt här som man funderar på och jag behöver prata med dig. Så hör av dig. Hej. Okay, monsieur.